Rullsandsdagarna är sedan länge förbi. Och jag har inte ens något fotografi. Rullsandsdagarna är sedan länge förbi. Det var en sak som gällde, att vi skulle i. Obekymrade trots alla krig i vår värld, satte grabbarna av på sin enmila färd. Havsbad hägrade, cykelturen gick fort. Och det var bland det bästa som vi någonsin gjort. Långgrunt, helsunt, det skönaste livet var fritt. Vilda somrar som filmerna om Bombi Bitt. Rullsandsdagar, min vän, har lämnat vår jord. Allt det här är så svårt att förklara i ord. Till minne av Per-Olof Bodén.